Varför åker vi båt egentligen? Den här båten? För att... Skulle ju snorkla med hajar idag. Ja, för att fucka upp scen. Vi kom ut och satte oss i båten och sen kom jävla Coast Guard med en stor jävla gevär och bara nej, det är för stora vågor ute, ni får inte snorkla idag. Eller åka båtens dit. Oh. Så då fick vi gå upp ur båten och sen sa vi ja, men vi åker tillbaks till Cebu så skiter vi där helt enkelt. Oh. Så har vi bokat en natt på hotell. Och ska vi även boka flygresa till Boracay. Nu ska vi vara där. Så valhajer, de kan skita sig i Ashley. Jag tror inte ens det är så jävla coolt egentligen. Skit i det. Skit i det för stunden. Så vi får se vad vi gör. Och mot hotellet då? Ja. Va? Hotellet. Är med? Du åker dit. Ja, åk dit då. Bam! Framme på hotellet. Ja, man skulle kunna tro att det är ett jävla lyxresort med tanke på att vi har havsutsikten. Men det är det också. Ja, alltså det är asfräscht och rummen är jättebra. Vi har ett fyrbäddsrum. Mm-hmm. Men vi betalar 225 kronor för en natt i ett fyrbäddsrum. Och delar det på fyra så blir det så här, runt 50, 55, 60 kronor per person per natt. Jajamän. Det är fett jävla bra. Det är bra. Ja, då är det inget hostel nämligen, då är det liksom privat. Ja, det är bra. Ja, det är hotell. Ja, det är frukost. Så vi har hittat jackpotten. Och vet ni vad händer nu då? Nu ska vi ta ut pengar. Sen ska vi åka till en skjutbana. Med automatvapen. Ja, det kommer bli fett. Ooh. Så där blir coolt. Har vi gjort, vad har vi gjort nu innan då? Vi har... Ätit McDonalds. Ätit McDonalds, sen åkt till stranden och bara chilla. För det blev bra väder, eller det har säkert varit bra väder här, men vi har varit ute på en ö så det var halvkrasst väder. Ja. Men vi grämer oss lite fortfarande om de jävla valhajarna som vi ville se. Men det börjar lätta på sig nu. Exakt. Man kommer över. Som flygbiljetten, man kommer över saker och ting i livet. Flygbiljetten är en kul grej idag. Idag, men inte då. Men ja, vi får se vad det här handlar om. Vart vi hamnar. Det, jag tror det är bra. Det är riktigt bra. Skjuta lite. Det har man ju velat göra. Ska börja fläta det snart. Fille har längre än mig. Jag rakar bort mig för några dagar sedan. Men kolla grabbarna där däremot. Alltid väntar på de här sölkorvarna. Hallå. Tjena. Vad gör ni? Vad styr ni med? Vad gör ni? Vilka jävla kepsar ni har. Ja, för fan. Kolla. Melonas. Och du då? Jordgubbe! Mm. Fräsas är det på spanska. Coolt. Coolt. Men vi stänger av. Nej. Vi går, vi kan inte skjuta helt med. Yes, baby. Yeah. That's nice. Song, Maribago. I talk, driver. Yeah. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Very nice. Very nice. Om ni undrar, försöker jag inte få knapp för att få ner det ut. Vad gör jag? Jag snurrar på den här. En gammal klassiker. Ajajaj. Long time ago we had this in Sweden. Looks like a soldier. One more time. Yeah. Can you say start klar and do like this? Start klar. Say start klar. What? Start klar. Start klar. Start klar? Yeah, do it and do it like this. Start klar. Do it. Start klar! Yeah! Filip, vad är kul? Kul! Många tis! Många tis. Nu hoppar vi i bilen. Sailor's move, not yeah. Not jamming. Not jamming. Which one? This one. This one and this. Okay. So you can really Yeah. Yeah. No problem. Nice. If you want to do more fun, you can do with this gun. Like ta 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 ta.
Niggas must have forgot the alphabet. Let me explain, here it goes. A is for ambition, B what I wanna be, C past the situation that's in front of me. Doubt is an enemy, Z we say fuck 'em. The irony is they inspire me to love 'em. G is past go with a make you cash flow. And H is put your heart in whatever's your last hope. I is I inspire, but two light the fire. So we be the streets number one supplier. And J is for them joints for my niggas when I make it. Give me two of them strange no name kids. Earth wind and fire type, elemental beast that resembles me, and it accounts for LMNOP. You the track up like, oh, you impressed. Get your bread kicked, never let it go to your head. SS for success, to be the best. T is teach back, put your earn S next. Cause you got the power, people voluntary action. Double quit, kill. Out to life with a pass. X, expect to fail. Why cease to dream? Even when you wait, catching them Z's, and that's the alphabet. Like James Harden because of this. Oh. I love James Harden. Okay. Frank. He's an idiot. He's an idiot. Yo, think they started. Ah, det är fett alltså. Det är riktigt fett. How much for try it? No. Only once I bring it back. Damn. Granate. That's it. Snyggt. Yeah, this is sick. Really. It looks like very old. That's a real. Yeah, I can tell. But it's don't pull the Men det var ju säkert den så här. Då är vi tillbaka på hotellet igen. Och Gustav är glad. Ja, fy fan vad coolt det var. Härligt. Nu ska vi bara ta det lugnt, chilla lite. Vi ska boka flygbiljett också. Sen ska vi åka på restaurang och kanske testa utelivet här, vi får se. Men det säger de godnatt, vi får se. Godnatt så länge i alla fall. Hej! Ha. Vet du vart vi ska? Nej. Vi ska till Boracay. Boracay. Snyggt. Det är väldigt grejer på vilket skolet får på. Där har vi Starbucks. Och det är nice. Så nu checkar vi in. Vi säger god morgon från flygplatsen. Klockan är typ, vad är klockan? 8.45. Soft. Flyger klockan 11, sen hörs vi. Hey. A is to attempt to be the change you wanna see. And D is to be different, but tell us what you mean. Like, are you one of them good guys or you one of us fiends? Either way, you gotta eat, Elevate your mind, right? Cause F is for the fine life, and that's how you define life. But I say, G is get back to your home. And H is help the people that didn't help you along. Oh yeah, fuck it, we go back to F cause that's for freedom. G is keep your good thoughts, cause buddy, you gon' need them. And H is if your hood's gone.